Hej! Hej! Hur är läget? Bra! Ja? Jättebra. Vilka är ni? Rosef heter vi. Rosef? Mm-hmm. Okej. Okay. Och ni kommer ifrån? Från Rimforsa i Östergötland. Östergötland? Fast okay. Nu kommer vi inte därifrån längre. Nej. Vi slutade skolan igår. Okej. Okay. Vi har ju flyttat därifrån. Ja. Så ni drar bara? Nu kommer vi från... Ni flyttar hit till Karlstad? Men ni är från det distriktet. Ni har spelat runt om i Östergötland. Ja. Hur har det varit på turnéstoppen? Jätteolika, men jättekul ändå. Ja. Vad har varit bra? Det är mycket det här med att träffa nya människor och andra akter. Liksom se hur musik-Sverige ser ut på den här nivån liksom, idag. Det har varit väldigt intressant. Var det bra blandning i er pool? Ja, tycker jag. Dock en väldigt liten pool hade vi. Ja. Okay. Det råkade bli så. Mm. Det var jättetrevligt ändå. Ja, ändå så. Fick ni bra feedback? Ja, oerhört bra. Ja. Vad fick ni lära er? Mellansnack, kanske. Okej. Att lägga till det eller att polera det lite grann? Att ta bort typ hälften. Åh, oh, var det för mycket innan? Okej. Okay. Ja, jag är rätt bra på att hålla eller? Låda lite. Ja. Men vill du ta frågorna? Ja, nej, jag kör faktiskt. Please. Ja, ni låter som ett härligt gäng. Vad skulle ni säga till andra som är sugna på att ställa upp i livekarusellen som inte vet vad det är? Hur skulle ni beskriva det? Att bara göra det. Mm. Och se till att de har en grej som de tror på. Mm. För där kommer man bevisligen ganska långt. Absolut. Grymt. Ska ni ha kul ikväll? Ja, yes. Idag till och med. Det spelas mest tidigt. Ja, okej. Så det är ganska snart då? Ja. Är ni laddade? Ja. Det är vi. Grymt. Lycka till nu. Tack så mycket. Tack så jättemycket.